Jubeltube! Snart jul, snart jul, 9 dagar igen, det är jul. Oh yeah! Snart jul, snart jul, 9 dagar igen, det är jul. Oh yeah! Stämmer det? Det är 9 dagar igen till julen. Ja. Alltså, det var 10 i år. Ja. 10 är 2 siffror. 9 är bara 1. Hä? Mm. Och idag så är det 15 december. Det är det. Och det är Håvard sin tur. Nej! Det är inte det. Det är din tur. Det är min tur. Och packa. Och du, Linn. Igår så gav du mig en väldigt häftig gave som var packat in med lag på lag med tejp och papper och var väldigt vanskligt att öppna. Mm. Jag skulle önska jag kunde göra det samma med dig. Men du har sannolikt en ganska lik packe som alla andra. Det stämmer. Yes. Det är bra, det är ingen överraskelse. Det har aldrig överraskat samma mig. Men så kunde jag gett dig 12 av den samma tingen så hade jag gjort det. Nej, det hade jag inte gjort. Det vill ju att du ska ha det artigt. Ja. Ja, det är väldigt artigt. Vad tror du det här är då? Det här är ett postkort från Afrika. Ja, vi får se. Plupp. Plupp. Du sa kort? Det är ett kort. Är det ett långt eller ett kort? Kort. Åh, morsomt! Det var ett kort kort. En liten gave till dig. Mm. Klippekort på hyggliga ting du kan få av mig. Håvard. Karaoke. Vaffel. Middag. Film. Det var koselig, Håvard. Så bra. Det här är ju mycket bättre än många packar. Alltså att göra något samman är ju bara den bästa packen man kan få. Så bra. Det här är den bästa packen till nu. Wow. Tack. Okej, okay, då vill jag gärna bruka det med en gång. Vill du det? Ja, så hvis du kan synge lite karaoke och steka en vaffel och laga middag till mig och se på film samtidigt akkurat nu. Så blir det väldigt gott. Låt det stiga, låt det rocka, roll, koka mat och se på film och ta en vaffel. Varsågod. Okej. Ja, du ska. Ja. Det var alla poängen, men du ska också få dem var för sig. Okej. Okay. Ja. Och det där kan du vara en god idé att göra, hvis du har lust att ge gåva till någon som inte tänker kosta så mycket, men som är mer och gör något i lag. Mm. Mm. All right. God idé. Ska vi ta och säga att det var dagens kalendergave? Mm. Okej. Okay. Snart jul, snart jul, 9 dagar igen till jul. Snart jul, snart jul, 9 dagar igen till jul.